försöka hålla blicken upp och hålla upp. Tror att detta blir sista nu. Kanske jag kör nästa också, man vet ju aldrig. Hur är det att stå så långt fram här då? Jo, det är kul. Det är kul när man märker att farten börjar komma och man kan hänga med där framme liksom med de allra snabbaste. Jag trodde inte det när vinterkuppen började i år faktiskt, att det skulle vara så här långt fram. Ja, jag har varit ute och kollat lite. Jag tror det är ganska så snabb. Jag har åkt lite bökigt kanske först det här. Lite mer sten än vad det har varit, varit innan. Men ja, jag bor mestadels i Vimmerby nu, så jag är van vid stenen. Så jag tror att det ska gå bra. Längtar du till värmen? Ja, men det gör jag väl. Alltså, det är rätt kul detta också. Men just nu så blir man ju sugen på att dra ner till Spanien snart. Det är några ställen, men det har hållit jävligt bra det. Hänger du med? Jag vet faktiskt inte, jag har inte kollat några tider. Det är inte det viktigaste? Nej, jag kör det. Jag har det mest liksom hittat flytet ordentligt. Bra, Tidaholm är lite utav favoritbana för mig, och den har lite internationellt stuk med både skrå och backar utför uppför och till och med lite gräsgärden. Fantastiskt fin bana igen, och den här kölden som har kommit i veckan nu har gjort att det har frusit till ordentligt, så det var stenhårda spår. Jag tror det gick hål på ett enda ställe i princip längs hela banan. Det gör ju också att det går fort och tajt mellan tinnorna. Jag tittar på min pulsklocka, jag har ju legat
1,40 tror jag det är i absolut högsta pulszon, och det är tufft för en man som är 46 år att försöka, och bättre motion får man leta efter. 11 prov på två, vi hade 2 timmar och 10 minuter på oss att avklara det, och det var nog ganska precis. Så att det är inte mycket vila mellan varven, man står kanske 2 max 3 minuter känns det som, så är det på igen. Men vad roligt. Känns att det går fortare nu när du har kört 3 gånger? Ja, man kommer nog in i för att få lite mer tempo. Jag har ingen... Återigen, placeringen är inte viktigt. Jag rullar på. Jag vet inte vad jag blir, men det har känts ganska bra. Man ser ju lite där ute vilka som åker fort och sådär. Kul att se i serien att det skiftar lite de som åker fort. Albin, Filip absolut är fram. Men det börjar komma andra som kommer upp och juniorerna som kommer underifrån. Ali, Max Alin, Erik Wahlström. Jätteroligt att de kör så fort. När man går runt och pratar lite, det är många som pratar om sin kramp. Ja, att det blir mycket kramp. Det är ju att det är ett stressmoment med det här. Det är 5 sekunders start mellan varje förare. Det är väldigt lätt att man drar åt sig axlarna och blir hängande. Det här är ju en bana med mycket backar. Blir du hängande i styret istället för att hänga över styret där du kan avlasta armarna. Hänger du i styret, då kommer ju krampen med, som ett brev på posten. Och den hinner du inte bli av med när det är så kort vila mellan varje. Att det är så korta intervaller. Kanske svenska neurotyp 1. Där har du en transportsträcka. Du kan gå ner i tempo. Slå loss armarna och på till nästa prov. Här är det bara prov. Vägen till framgång är ju en rejäl uppvärmning. Stretcha underarmarna vid varje tillfälle man kan under veckorna också. Bli mjuk och fin i underarmarna. Och sen får man väl sköta sin träning. Kan inte bara köra här. Nej, jag skämtar. Men stretcha underarmarna i veckorna. Kanske ta det lite lugnare på första provet. Se till att hitta bålen, att man fäller höftböjaren och får göra ett höftlås så att du inte hänger i armarna. Det är tipset. Du, det finns en ny klass där i VM. Jag såg detta igår, senior-VM, ja just det. Vi är nog färdiga med det där tror jag. Hur var tid har du på spåret? Stenigt, lite halt, spårigt, men det var kul. Det var ingen som hängde med dig? Jo då. Hanna åkte fortare. Karlsborg härnäst, det är lite stenigt och så. Gillar du det? Ja, det är lite svårt på nya motorcykel, men jag ska göra mitt bästa. Var det tufft? Ja, lite. Jag ser dig utanför sport ibland. Ja, det blir så ibland. Hur var taktiken? Inte ramla. Hängde man på någon av det? Ja, jag försökte ringa på Emilia. Hur gick det då? Ja, det gick bra. Nej, idag har det gått bra. Det var skitskoj. Det var lite bökigt i början på banan. Det var så himla svängigt. Det hängde hela tiden och saltigt. Men det gick det bättre och bättre. Det var skitskoj. Hur är det med dubbdäck här bland att se något annat? Jag är inte så förtjust i dubbdäck. Men det funkar det med. Jag föredrar att åka på sommaren. Hur ser säsongen ut framåt? Det är väl ungefär samma som tidigare år. Jag siktar på SM och EM och långloppen. Det är svårt att kombinera jobb och träning. Ja, det är lite bökigt, framförallt som sagt när du jobbar helger också. Så blir det ju väldigt jobbigt där, men det brukar funka att byta bort och flytta runt och ta semesterdagar och sånt. Så det ska nog lösa sig. Melodin med 500. Nej, inte här tror jag inte.
Den är väldigt speciell på sån här plan. Känslan är att alla svängar är för tajta överallt. Men ja, det börjar väl komma underfund med lite sådär. Anledningen till att det går lite sakta med är ju att man har ju brutalkramp första halvan av tävlingen. Så de sista varven kan man liksom börja köra lite åtminstone. Men det kommer bli bättre sen med sommardäck framåt våren. Varför åker du 500? Nej, men jag tycker det gick ju så jävla fint för dem på Six Days, de här Milner och Sanders bland annat. Så tycker lite sådär, ja varför inte, jag kan inte säga med här, varför inte. De är inte större än mig liksom, styrkemässigt och så. Och jag gillar ju att åka på lite rull nu för känner jag, med axel och så, med min axel och sådär. Jag tänker att testa det i en seriös fan liksom och försöker köra den i E3 helt enkelt. Och sen får vi se hur det känns helt enkelt, framåt säsongen börjar. Ja, det gick bra. Det rullade på bra i början, men sen så gick det lite... Fick lite knackigare körning nu i mitten och slutet, men annars rullar det på bra. Du har kört 3 tävlingar nu. Har du haft större skillnad på skådorna? Ja, de 2 första var ju rätt slagiga, men den här var väl den finaste hittills. Hur ser det ut sen satsningen? Ja, det blir väl USM hela säsongen och sen JSM, några deltävlingar. Kanske får man få något EM? Jo, något EM blir det nog. Är det livet här? Ja, det är det. Hur mycket lägger du ner tid? Mesta deltiden av veckorna. Yeah.
11 prov. Ja, nej, det var en bra genomkörare här idag i Tirol. Jättefina förutsättningar. Stenfruset mot vad de andra två inledande tävlingarna varit, så har det varit lervälling ungefär för oss allihop. Men idag har det varit jättefint vinterföre. Det var en riktigt bra genomkörare. Var du i ledningen i början? Ja, jo, det var väl lite halvtajt där som vanligt mellan mig och Bengtsson och Jonsström. Men sen mot slutet så hade jag limiter på det, så hade jag problem med luftrör och med min astma. Men sen så på slutet började jag kunna rulla på lite bättre igen. Är det dags att åka till varmare breddgrader? Ja, strax. Det är ungefär den 8 februari drar jag och Mattias Ojan här ner och ska träna. Ja, men idag är det inte mycket att se i Sampe. Hängde du med då? Nej, det har gått alltså. Sista sträckorna nu, då var det jävligt roligt. Då helt plötsligt släppte det och jag hade ju typ kram fram till provostan liksom, så att idag var det inte på kram. Kan inte träna på det här. Jag tror det vi tränar för dåligt. Vi får hänga i lite mer. Det har varit mycket julmat nu det sista. Men det, nej, idag var helt otroligt alltså. Ja. Lite ovan 125 igen, det är ju lite studsigare, lite oroligare. Man håller väl lite extra hårt kanske och nej, det var otroligt, men sen från prov 8 så började det gå bra och då när det stämmer liksom, då är det ju kanonkul. Det är då det är som är roligast att köra hoj. Det är klart inför årets säsong. Ja, det börjar väl falla på plats. Det är VM som är schemat för min del. 125-klassen där, sista året. Ska vi försöka klämma till med något bra. Det är 6 deltävlingar. Och det är 12 tävlingsdagar. Så det är många dagar man kan dra på. Så det kommer bli skitroligt. Och serien ser bra ut. Det är bra länder. Och, nej, jag är jättetaggad för säsongen. Det kommer bli roligt. Vi ska fokusera på fysen lite mer och liksom bygga upp. Och nu är det ju 1,5-2 månader kvar till Tyskland där, så att nu får man snart komma iväg och köra lite barmark. För att det är ju lite annorlunda att köra med dubbel, så är det. Har du kommit över en fin affärsning på båtar? Nej, ibland blir man lite påminn, då blir man glad. Det känns fortfarande lite overkligt, men nej, det är skitkul. Det är så sak man har lite som motivation nu när man tränar, att man ser att man kan ju vara med ibland. Det är skitkul. I början så visste jag inte riktigt, men jag tänkte att jag hänger på Albin och Filip liksom, och se om jag hänger på, och det gjorde jag. Och, ja, sen det sista jag åkte ut lite själv då, för att få lite avslappning typ, men ja, det gick ju med 1,5 sekund, 1,4 sekund. Så. Är det första gången du kör bland stenar? Nej, jag har ju kört rätt mycket typ i Vimmerby, så det är ju mycket sten. Ja.
Men är det lite udda så här. Fortsätter ni och kör serien? Ja, jag vet inte. Jag har kanske kört nästa också. Jag får säga lite grann. Sugen på att köra lite cross, men det är ju jäkligt kul med en dur också. Ja, jag fortsätter nog köra hela serien.